Det är det här rör ju fan mer snett än. Jo, men man får ju sitta med båda det här. Men vänta, om du styr den här så går jag in under och... Markera. Exakt. Här är avancerad teknik där. Den här. För nu ligger mot den andra downpipen också, så vi måste ju få han mer inåt ditåt sen. Vänta, vart vill du ha han då? Här. Typ där. Exakt där. Ja, okej, de där är på varandra. Där. Där. Och sen då ska jag mäta. Eller, ska vi ta en bult och dra fast den andra grejen röret med turbon först? Ja, just! Så inte vi bygger det här och så klämmer vi ihop rörhelveten och ligger och skaver. Nej, det är bra. Good idea. Någonting att dra åt mig? Ja. Tänk den här gå på den där. Ja, frågetecken. Tvärt emot det här sträcket vill jag ta nästan en centimeter. Där vill jag ha nästan en centimeter. Man bara slänger inom en 5 mm, då kan jag bygga. Ja. Så kanske. Vi prova. Mm. Kapa sådär, se hur nära vi är. Mm. Om vi är nära ens en gång. Det är det. Förmodligen inte. Nu kollar vi hur nära vi är. Mm. Jag styr in här som vi gör det. Ah, fan. Ta i någonting. Ja, han tar i uppipen. Nej, han tar i drivknut. Ja, också. Men. Mm. Vi kan ju sopa till den lite grann. Ja. För annars är det, passa resten. Ja, han tar i uppipen nu. Där, men jävla. Sopa till den över då. Det såg jag inte. Eller så snittar man just den här och vrider lite till. Ja, för då kommer han ju så här då. Ja, precis. Jag undrar om jag ska snitta lös den här under och vrida den lite grann ändå. Mm, gör det. Vi börjar med det. Vänta, så där typ. Mm. Då har vi typ en centimeter till knuten och typ en halv till uppipen. Ja. Men då har vi då sätter jag fast den här böjen så här. Mm. Och så snedkoppar vi efter den istället. Ja. Bra. Det är bra. Bara det att det här hålet inte behöver använt på. Det gick inte ens tungt. Nej fan. Det här blir bra. Det här blir kung. Då gör vi lite plastjärn ifrån den där jäkeln. Mm. Rakt ut. Ja, bara. Och så bara böjer vi ner den och håller fast den i röret och så bränner vi fast den i den. Mm. Det var ju ett plastjärn där som bara typ... Ja, precis. Ja, det kanske går... För det kan vi inte använda på den där ändå sen. Precis. Så det är bara... Skick! Kapa av det och banka det så att det blir... Exakt, låna den till det här då. Återbruka mer, vet du. Ja, det blir bra det. Här är vi snäll mot miljön. Och sen när jag gjort det, då fimpar den här. Ja. Ja, fast du, vi kan inte ha en för långt, vi kan inte fimpa en för långt ner heller, för olje... Nej, men du kommer måste använda en bit av den där eller nåt. Jo, men... fan, det hade ju varit smött att kunna stänga huven. Fet hår i huvudet. Vi får göra Tim Skopen, vet du. Snöbjär. Det blir trippelturbo nästa år då. En för varje cylinder. Ja. Köper de skitsmå turbo som från eBay. Ja. Det är mindre volymer från början. Och sen delar vi på det. Mm. Det blir bra det här. Ja. Det blir fränt. Fränt blir det. Ja. Bra förmodligen inte. Men ja, men det förbereder du. Jävlar. Kolla rakt in igen. Nu missar jag hela jävla skiten. Va? Så, nu. Nu går han då. Jävlar vad jag brinner. Vill du ha mer? Nej, jag vill inte ha mer. Det brinner inte längre. Okej, så. Rör upp pipen nummer 2. On plats. Jag tror vi skulle behöva bulta lös det här då. Vänta 180 grader. Så du får böjen framåt, eller bakåt blir det. Jaha. Eller vilket håll tänker du sätta turbo? Ja, jag vet inte, det håller han på plats lättast. Ja, bästa är väl, och det håller så vi får vagasörerna ihop. Nej, eller tänkte du att vi gör typ en... Ja. Y gemensam.
Nu behöver du bara en landa. Då är det större chans att det funkar. Ja, ja, ja precis. Och så klockar man. Ja. Så att den pekar. Mm. Framåt, ja. Dra runt. Det blir vebomek på rören, ja. Värre än det här då. Ja, det tänkte bli. Vad gör du? Ni använder typ avgåspasta eller något på det här, va? Japp. Jag märker det. Det... Fatt, det sitter fortfarande fast. Ja, men avgåspasta är bra. Kabunk. Ja, inte lägt så mycket i alla fall. Nej, det är ganska imponerande ändå faktiskt. Men... Den är inte sämre än min på 75. Nej, det är han inte. Den glappar mycket. Men Micke, jag tror det blir bra om vi kapar den här. Alltså, ja. För då får vi den och då kommer han typ hit. Aha, aha. Så... För då får vi... Så vi vill ha... Ja, eller lite mer vriden så åt den här. Sådär? Ja, jag vet inte. Nej, jag har ingen aning. Det kommer ju bli någon ryss-y, men, ja, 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 men det spelar ingen roll. Det är ju ryss. Det är bra, Torf. Fan, jag kan Saab. Mm. Ja, då har vi revet ett antal Saab. Ett par, faktiskt. Ja. Fem fler än vad du skulle behöva egentligen. Men ni var vilt ut mig. Jag tror vi börjar med kaparna. Ja, nu, någonstans måste vi börja med. Mm. Så, vill vi ha en... Är vi under motorn nu så vi kan stänga huven eller? Så vi fixar det. Annars får vi slå bort. Det, ja, vi löser det. Mm. Då behöver vi en typ jäms med den där då. Ja, typ något sånt. En liten centimeter till bara så. Eller ta lite mer så ta kan vi. Ta lite extra så vi kan fila av. Ja. Ja, det är bara släppa turbon och börja kapa. Mm. Men alltså det här vart ju nästan för bra, Micke. Han går till och med att sticka in över. Ja. Vänta, jag kanske ska trycka på den här först. Mhm. Ja. Det är som ett bräk. Ja, ah, det går till och med fan ännu längre ner. Ja, men då lutar han väldigt mycket framåt. Ja, men gör det något? Inte så här lite. Hade han satt olja... Jag tror inte att det spelar så stor roll så länge man klockar centrum. Men, så att det, exakt. Riktigt, och det är det ju nu. Ja. Så att, och då är det lätt att bara sticka ner den här och... Kleta fast. Men... Uff. Ja. Vad tragiskt bra det blev. Ja. Eller bra är väl ett starkt ord, men alltså. Vad tragiskt det blev. Nu. Nya nivåer. Mm. Båda de här är ställd på ett kilo. Ja. Allt. Vad är problemet? Det blir ju bara ett kilo. Kanske bara blir ett halvt kilo för att det är två cylinder på båda. Jag tänkte säga en liter per turbo, det är... Det är uträkningen. Det är bara svetsa igen den där wayskate, nu behöver vi inte ha honom. Det är Mickes fyll och jag vet inte vad du ska kalla det för någonting. Är du, det finns en lambdamutter här, det finns en lambdamutter här, fast eftersom ingen av dem ska vi använda, för vi måste ju sätta en lambdamutter här så vi får värde ifrån båda. Även fast värdet i slutändan förmodligen inte spelar någon roll överhuvudtaget. Ja, du, jag vet vad vi ska flytta på innan du fortsätter svetsa. Ja. Olja. För det rann. Ja! Just det. Ja. Det är fan inte. Varför sa du något? Nej, det är bara fan bra. Alltså. Nu brinner vi igen. Duktigt. Brinner. Brinner ju för sjön, vad vi gör. Ja. Nu fick vi fel. Nu brinner vi inte, va? Det är det viktiga. Eller? Ja, det är lite grann. Så, nu brinner vi inte. Nu kissar han bara. Ja, det vart ju bra det där då. Mm-hmm. Bra frågetecken. Ja. Det är som att få herpes på att titta på. Alltså, om den här bilen faktiskt går typ att köra, alltså... Mm.
Jag är så sjukt imponerad så det finns inte. Det spelar ingen roll ifall han inte går fortare än med en turbo så länge han... För de med turbos har ju varit körbara. Ja, det, den mintgröna var bra. Hur bra som helst att köra. Absolut inga problem, skitfin att köra. Den svarta var ju lite knepig, den funkar typ... Innan typ 4,5 eller 5 eller något sånt här, då var han ju helt jävla fakt. Men den var ju, den var bokstavligt att den långsammaste bilen jag någonsin kört innan. Så att någonting annat var ju fel i den. Så att, ja, eller så var det där turbon är läst. Ja, alltså de är ju inte bra, men de är ju bättre än din. Ja, och den går ju. Och den går ju. Åh nej, Micke, du har ett hål rör. Nu missar en fläck. Men, kuken. Kommer ju läka, fan. Nu får du fel värde på lampan. Nu får du fel värde på lampan. Åh nej. Satan. Ja, jag vet inte, nu är vi bara kika på trycksidan. Mm. I princip, det är det som är kvar, eller? Det och så oljeretur. Ja, men oljeretur är ju bara att hitta rätt... Ett rätt storlek på T-kors bara. Ja, exakt. Du menar det där hålet där vi hällde ner vatten och olja. Så vi har ju löst avgassidan. Ja, så måste vi ha... bara resten kvar. Det är bara trycksidan kvar. Men tryck och inget pyrsida. Exakt, och det är lite... Det blir lite awkward här, så att... Men jag tror inte det är genomtänkt det här bygget. Jag tror ändå att det här är en ganska bra lösning för med tanke på liksom omständigheterna. Ja. Så håller vi på att kapa till en platta som ska bulta bak den här jäveln. Och sen då svettar vi bara en 90 till den plattan som går ut till den här. Och sen tar vi ett rör från den här upp som går in i den 90 så här. Ja. Så att båda går in på samma sätt. Det blir ett fult ykort. Ja, jävligt fult ykort. Men vi är ju tryktattare ändå så det är ju... Det är faktiskt ganska bra tillfälle att börja filma. För att jag tror att senast vi filmade, det var när du var här senast. Ja. Så det var nog ett par dagar sedan. Vi har inte gjort så mycket sen sist. Jag tror att senast när du var här, då höll vi på att kapa till den här plattan. Ja, vi höll på att kapa till plattan här för att modellera upp bara första röret. Ja, exakt. Och sen satt vi och funderade på det här. Men så här blev det i alla fall. Jag tror inte det kan bli bättre än så här under omständigheterna. Faktiskt inte. Och sen, någonting som inte har gått igenom var att vi sätter en extra speedare. På trycksidan också den här gången för att vi hade den och vi kom faktiskt på att det är inte så jävla svårt att sätta dit den. Nej. Så då, det vi brukar göra på de här, det, vad heter det, vi byter soppapumpen och sen på den mintgröna, det här är samma system som mintgröna och då bara nöper vi av returen så att vi tvingar in allt bränsle i spidarna. Istället för det så drar vi bara returen upp till extra speedern istället. Och då har vi både pluggan och vi får extra bränsle. Så det är typ perfect. Så nu håller vi bara på att skruva åt allting i princip. För att vi har inte skruvat åt någonting hittills. Och sen har jag fått grejer till oljesystemet som du gick mig inte heller igenom någonting tror jag. För vi höll på att mixtra med hur det lappar med hur det ser ut. Jocke hade en massa stålspunnet över så att... Någon liten adapter bara och sen då har vi stålspunnet. Du gick ner där den jävla CP-långt. Vi har varit en lampa någonstans. Ja, den har jag på mig. Men det är precis som vi gjort på alla de andra. Så att ni vet. Facka någonting så det funkar. Ni vet hur det är, den sitter under. Så vi ska bara dra åt allting och slå in skvätt olja och sen ska vi provstarta tror jag. Det är väl planen för idag. Jag tycker han borde gå fortare utan olja. Ett tag kanske. Och sen måste vi skiter in där. Vi höll ju på med den där jävla y-pipan till en lambda. Inser att lite overkill för det här, vi skiter i den så vi bara gänger ut en av de här och stoppar igen där istället. Istället för att ha den här jävla bazooka rör upp genom huvudet. Vi har inga packningar, för varför ska man ha packningar liksom? Så avgaspackning på tub. Ja men alltså, varför ska man köpa dyra packningar? Dyra. Ja, de är jävligt dyra. Kostar säkert 50 spänn. Ja men då kan du använda den en gång till en turbo. Så visst det går ju säkert att återanvända. Men vad kostar en sån där burk då? Och kan använda till hur många turbo som helst? Hur många turbo som helst går att använda den. Jag vet, använder man inte tillräckligt med gungum för att det håller i sig själv utan bultar, då använder man för lite. Allting sitter där, allting är åtdraget tror jag. Fortfarande inte olje eller soppapumpen och extra spridarna eller retur. Vi har inte gjort någonting med bränslet. Det är bara original med turbo. Ja, det är bara original med turbo. Så vi kollar det här först och sen. Vi är mer bara intresserade av att se att det faktiskt startar och funkar. Mm-hmm. Så att... Tommy goa head. Åh fan.
Okej. Okay. Ah, det är ju främst bra fråga. Nej. Vi kanske inte har någon soppa igen, jag vet inte. Mm. Men jag tror att han går ett tag och så dör jag. Mm. Vänta, prova, vi provar att dra ut landan och se ifall den... Tänker göra någonting. Precis, ifall den tänker gå annorlunda utan. Okej. Annars ska jag prova att dra ut luftmassmätaren. Ja. Mm-hmm. Det var en gång till. Nej. Ska jag sluta luftmassmätaren nu då? Alldeles för mycket tid med att få dit luftmassmätaren som inte funkar. Ja. Men nu sitter han där. Precis. Det är bra alltså, fästigheten, nu är bara slå ur den och så skita igen. Åh, fett, det går säkert att köra. Den går fett, något tragiskt. Helvete vad det stinker bränsle här inne. Mm-hmm. Perfekt, som det ska vara. Prova att köra. Det typ gör typ ont i näsan. Här kommer bli gosigt där. Mm. Det här locket kommer inte... inte komma tillbaka. Nej, risken är att det bara blir en plastdunk igen. Locket ser fan ut att passa, Micke. Va? Locket ser ut att passa. Ja. Helt helvete blir det. Ja, jo. Det är bra det, Micke. Skriv upp det med företaget. Ja, fan. Fel företag. Vad gjorde du nu då? Böjde hela nippen till. Oh. Men det är lugnt. Allt det där kommer att funka. Så vi satte dit kastarspridare för att få extra bränsle. Och för att aktivera den så vill vi vill inte att den ska gå hela tiden, för att den fettar ju på tillräckligt som det är. Och sen med en större pump på det kommer det förmodligen inte bli bättre. Så då är vi på mixer med såna här till bromsljuskontakter och grejer. Funkar inte riktigt bra. Och sen köpte vi en startknapp. Alltså en vanlig sån här typ, ifall du har fuckat upp tändningslåset på bilen och sen åker du på Mecca och köper en startknapp. Och sen, jag vet inte, syns det på kameran? Ja, jag tror det. Knappt. Ja, du får ringa in på videon sen. Knappt syns det knappen, men... Oh. Monterar en sån här fjädrande startknapp under gaspedalen. Så när man gasar fullt, då trycker man på startknappen. Vilket gör att... Jag vet inte om det hörs. Klick. Så att när vi trycker full gas då öppnas extra spridan och så blir det mera sås. Då blir det 24. Vet du. Den här han svart ryker som ett jävla ånglok redan ifrån början. Så jag vet inte. Nu kan man åka ladd. Ja, vi tänker inte åka jättemycket ladd ändå. Stackars pannkaksmotorn kommer ju flyga i omeletter. Men jag menar, i värsta fall då skjuter vi coola flames ut genom turbon för att vi har så mycket sås. Så att... Det är Magnus, inte mig. Jag frågade dem. Ja, den här bilen är mjuk. Ja. Det blir något tragiskt. Ja, fan, vi rörde sig mot turbosträckning. Oj. Helvete, vad han svart ryck. Ja.
Det är happy noises. Det går lite... Vinterdäck den här gången. Förra gången då hade vi sommardäck och vi fan gled i 1 km i timmen. Alla möjliga färger. Ja. Just det, jag måste fylla på styrsar och vätska för det. Det byser i alla fall. Bra för att vara typ 0,3. Ja, det är typ 0,3, 0,4, vilket är... Vi har inte justerat, vi måste justera turbo snart så att de faktiskt... Så inte ena laddar 0,3 och andra gör ingenting, liksom. Det är ju improvisat. Ja, det är nog förmodligen någon slang som ligger i mottagningsstämmen kanske. Ja, det börjar komma rök här då. Ja, det gör det. Vi svänger tillbaka och kollar på vad det är som brinner. Ja. Brinner. Någonting brinner. Inbillat, det ryker bara tyvärr. Men det är bara att det ryker. Okej, den bara... Bränna av sig. Ja. Det ska... Jaha. Jag känner den här turbo är ju täckt i olja för att vi inte hade dra åt den förutom. Ja, jo, det är sant. Det är väl mer än logiskt. Vi måste justera tongången i det andra. Den är lite låg. Ja, det fanns en ganska kraftig vakuumläcka som jag pluggade som jag inte hade märkt. Kameran, men det är hela framrutan är totalt svart. Borde funka. Sportigt som fan. Klar. Ska vi rejsa?